Det blev ingen talmanspost till dig. Hur känns det? Det diskuterades innan att det kunde bli det. Ja, men det är ju partiet som utser kandidat, så är det. Är du besviken? Nej, nej. Jag kan ha skarpa synpunkter på hur man hanterar det, men det tar jag inte allt. Vad hoppas du på att få för roll nu under den här mandatperioden? Det vet jag inte, jag är riksdagsledamot, det är det först och främst det. Och Julia Kronlid, vad säger du om det namnet? Är hon lämplig? Det tror jag absolut.